Hallo, välkomna till Alien Isolation igen. Vi kör väl igång direkt. I'm in Gemini, waits. We need that whole facility powered up. There's a freight elevator you'll need to take, but ever since Ceason pulled funding from Gemini, it's been out of action. Oh, restore access. Okay. Måste fixa headset lite så där perfekt. Eller nästan. Ja, oh, savea. You can do it. Vem sa? Not. Är du snäll? You look like you've been through the mill. Ingen waypoint på kartan. Good to see a friendly face. Mhm. Find the control terminal they left for the synthetic caretaker. It's in a storeroom up ahead. And for God's sake, do it quietly. Ja, ja. Jag går så tyst jag kan så jag kommer fram någon gång. Seaton's been trying to sell that whole outfit for years, along with Sevastopol. No one ever bid, but it means security's still online. Okay, enough talk now, waits. Fanns det inte... Kom, där. Ja, lämna mig. Klicka överallt nu. Varför dör jag? Uh-oh. Det där kanske inte är så jävla bra. Vad var det? Oh no! Skjuta han eller något då? Du ska inte se mig. Nej. Fan, lite lura ibland när han står så länge på en. Och så nu kan han bara få ryck och bara springa mot den. Ta du och klipp upp där du kommer ifrån. Tack. Fan, Ah. Säkert sammanträffande. Uh-oh. Fan. Men du kan ju inte springa runt här nu när jag ska in dit. Fattar du väl? Nej. Jag kan ju inte hålla på och bränna upp denna skiten med denna jäveln helvete. Okej, det är fort. Jag vill inte använda. Okej, vi gör det fort. Ja, bara. Tja! Lugnt om jag håller i sällskap här inne, eller? Ja, jag vet. Men det behövs just nu. Vad är detta? Nej, ingen blodpring.
tea. Okej, han går bort lite i alla fall. Kom igen nu, kom igen. Ja, det är helt okej för mig. Logga på. Och finns här borta. Jävla mörkt det. Avkorta. Och så blir det ännu mörkare. Gömma sig. Fan alltså. Den går ner något viktigt där. Oh. Det var inte riktigt meningen att ladda. Okej, vi tar den. Eller? Där är mer. Fan, jag tror han såg mig. Han såg mig. Jävlar, där var han. Jag skiter den där. Det är nog bara han. Eller inte. Ska vi upp här eller? Den är låst. Okej, vad ska vi göra? Ja, det var många. Okej. Då tar vi det lugnt. Kan man söka igenom dem? Nej, det kan man. Oh! Jag trycker. Fitta. Fitta. Fegnapp. Just det. Save va. Precis vad som behövs nu. Fuck. Klättra upp till han här nu då. Nej, det var en ordentlig varning. Fan vad det känns mycket bättre att ha flamethrower i alla fall. Finns något här? Passcode. Göra någonting. Okej. Finns det något ställe han... Ja, det finns det. Jag vill inte riktigt att han ska komma in och stå och böka med denna kanske. Det här går inte, det kommer gömma sig.
Stack han upp igen. Fan. Wow! Stick! Du är inte välkommen. Lite skit att ta. Inget. Oj. Väldigt stor och allt. Ska man in där nu? Skamma in där nu. Jag vill inte fylla på den med den. Flamethrower där. Detta känns inte bra. Okej, okay, inga problem än. Ser jag han här framför mig? Nej, åh tack jävla gode gud. Är jag tillbaks här nu? Så mig! Ser jag mig? Nej. Klättra upp igen. Upp med dig. Kom igen då. Försök vilja ta detta en gång till då. Jag har plockat en del skit och gjort en del skit, så jag tar nu och savear nu med en gång till. Varför inte? Okej, jag antar att jag ska upp här. Och här visar den hit bort. Vad fan missade jag för något? Jag gömmer lite så länge. Nu gjorde han det. Kom han ner igen? Ja, där. Så
jävla duktig. Finns något kul här inne nu då? Hoppas vi inte har värdbult. Nej. Fetta! Ska man snäva ner här nu, eller? Ja, men, och så slita av huvudet. Jätteperfekt! Kom igen, skynda nu. Kom igen. Bra jobbat. Kan han komma ner här? Det där var läskigt. Och fan, kommer han vara där varenda jävla gång nu när jag laddar, eller? Eller? Ah! Feta! Jag lever. Jag är bara ganska skadad. Okej, jag går på fläsket här nu. Kan han säga att han vet var vi är någonstans? Okej, han är nog fortfarande uppe. Hur kryper jag in då? Gött med lite skit. Okej, är det någon av dessa jävlar när man ska böka det här nu eller? Ut dit ska jag tydligen. Kolla läget här först. Jag kommer inte förbi så vi skiter i det. Ser lugnt ut. Hej! Okej då. Korta! Kom igen då. Gå inte för fort. Okej, nu är han nere. Jättekul. Eller? Nej, det är han inte. Snart antagligen. Hur många fan är det kvar? Det är 2. Och så, okej, tar vi den sista här nu då. Det är det inte. Stick.
antar att han fortfarande vet vad vi är också. Jag hoppar in här. Nej, kan jag inte. Släpp in mig. Jävlar vad det var jobbigt. Fan också, jag har inte save upp länge. Helvete. Vänta lite. Oh, tja. Okej, klättra upp nu. Oh fuck. Okej. Men jag vill inte dö nu, snälla. Hallå? Hej. Ska du? Ska du smaka? Wow! Oj, jävlar! Okej, han skulle upp. Fan vad rädd jag blev. Ska jag göra någonting med dessa? Fan. Nej! Va? Kom igen. Fan, jag hade glömt bort att den var där ju. Så gjorde jag inte det nu då? Vänta nu, de bara rör ögonen här, va? Okej, kom igen. Finns det mer att göra då? Seekson, tomorrow together you are carrying some very dangerous items. Ja, du fixar det. Nice. Eller? Ja. Okej. Okay. Då är det bara att vänta på han, antar jag. Det ser varm ut. Där. Jag hade kunnat stå och vänta på han länge annars. Va? Va? Det är knappt.
Eller var rätt knapp fel tillfälle bara. Kul. Du hann inte fram till mig, ditt jävla rövhål. Säva igen. Oh, nej, fan, jag såg ju det. Ja, jag savear precis, så det är lugnt. Okej. Ser inte ut som den är närheten. Karta. Ser kartan ut nu för tiden då? Ska ju långt bort. Fan, vi har lärt missa en jävla massa skit nu. Okej, han såg mig. Vad fan är det jag kallar på egentligen? Vad ska jag göra? Ja, det är rätt. Yes! Vad ska jag... Kommer du in? Jag trodde jag skulle åka med någonting. Vad fan har hänt här då? Nej, jag missar så jävla mycket skit. Gött. I made it. Is it still after you? I think so. I got a plan. Head for the labs. Inte för vara sån, men säg vad. Det här med flamethrowen, den tog väck jävla massa utav det. Panikiga av spelet, skulle jag säga. Sådär då. Det får vara allt Alien Isolation för denna gången. Så syns vi igen nästa gång. Ha det gött tills dess. Adjö!